hur funkar mitt tyvärr? Va? Jag har färg på ryggen. Upp i röda trippen! Tack Stefan! Okej! Fucking shit i helvete! Vad fan? Ja. Vänta, vart är han? Oh, ja. In mot skogen! Okej. Fritt bara. Fan. 2 hours later. Jag träffade. Ser han inte. Är du träffad? Skjut mot gulle!
Ah!